Förhöret är åberopat av åklagarna. Det är de två som sitter närmast där. Och de leder förhöret. Varsågod. Ja, tack. Hej Andreas. Jag vill börja med att fråga dig. Känner du Stefan Davidsson? Ja. Berätta, när, hur och på vilket sätt känner ni varandra? Vi började känna varandra för väldigt länge sedan och vi har väl omgått sedan den tiden. Mm. Och pratar vi massor med år tillbaka i tiden? Mitten 80-talet. Mitten på 80-talet, okej. Ni har gått skolan ihop helt enkelt. Ja, vi gick gymnasiet en tillvalslinje där ett år tillsammans. Sen har vi simmat väldigt mycket tillsammans. Ja, okej. Så det är genom elitsimning vi har tagit. Okej. Och vi vet ju att Stefan har en bakgrund i Västerås. Har du det också då? Ja. Och sen har ni hamnat i Örebro båda två helt enkelt. Och hur ser er relation ut idag? Man skulle säga att Stefan är som en bror. Mm. Så, ja. Vi umgås till och från. Väldigt tätt mellanåt. Väldigt sällan mellan gångerna mellanåt. Okay. Men det är alltid som en familjemedlem. Ja. Bor ni i samma område? Ja. I Nya Gärsta? Ja. Och hur är det, känner du Stefans före detta fru Hanna Davidsson? Ja. Umgås ni också? Ja, det gör. Och har ni umgåtts även, för jag har förstått att du har en sambo eller är gift? Ja, jag är gift. Har ni umgåtts familjevis också? Ja, jag vet. Mm. Du, om vi tar oss tillbaka snart 2 år i tiden. Minns du om du träffade och umgicks med Stefan någonting i tiden runt där Lena Westerum försvinner eller Annas försvunnen? Alltså den, runt helgen, Kristi Himmelfärdshelgen 2018 pratar vi. Ja, det gjorde vi. Ja. Och när sågs ni? Vi sågs väl fredagen innan, tror jag, något sånt där. Jag bjöd över Stefan på middag. Det visste att han var själv hemma just då. Fredagen innan, alltså fredagen i Kristi Himmelfärdshelgen? Ja, datum gärna, för det är Kristi Himmelfärdshelgen går mig förbi som jag var i helgen. Att det kan vara den 11 maj möjligen, ja, men precis. Det är fredagen, ja, där. Och du sa att du bjöd hem Stefan. Ja. Ja. Var han hos dig? Ja. Ja. Själv eller med någon annan? Själv. Själv. Och hade du familjen hemma? Ja, Victoria hemma. Och när, det här var ju en klämfredag den här dagen. När på dygnet pratar vi som ni träffades? Ja, var det en klämfredag? Eller är det, ligger jag en vecka före nu? För det här, liksom, det här är långt bak för mig. Ja, jag skulle vilja påstå att den 11 maj var en klämfredag i Kristi Himmelfärdshelgen. Okay, men... ja, jag vet att han var hemma fredag för till mig i alla fall. Ja. Sen nu blev jag osäker på om det var den 11 eller om det var veckan före då. Okej. Okay. I förhör har du nog sagt att det var den 11, om jag kikar på vad du har berättat. Ja, för säger du helg, då kanske det var ledigt, men jag jobbar ju för fredagar. Så det, ja, okej. Ja. Du har beskrivit i förhör som den 11 maj. Ja, men då är det den 11. Ja. Mm. Och när på dygnet du jobbade, sa du? Så att, är vi efter arbetet då? Ja, jag blev hemma någonstans, frågade väl någonstans vid lunch efter middag. Ja. Sen kom han hem på kvällen. Okej, okay. Så det var något som ni kom på, så att säga, den dagen? Ja. Och var han kvar hos dig hela kvällen eller hur såg det ut? Ja, fram på senare kvällen i alla fall. Krocksvagt svårt fram mot 10-11 någonstans. Ja. Var tog han vägen då, vet du det? Nej. Sa han om var han skulle någonstans? Hemåt? Ja. Okay. Och vad hade han gjort på fredagen, vet du det? Jobbat och tränat. Jobbat och tränat? Ja. Ja. Vill jag minnas att han hade varit iväg och antingen tagit gympass eller simmat innan. Ja, och var det där, var det någonstans? Var hade han gymmat eller simmat? Ja, det är Gustavsvik. På Gustavsvik. Ja. Och vet du vilket det var, gym eller sim? Inte klockrent, nej. Nej, okay. Det kan vara både och också. Ja, all right. Och vet du hur han tar sig till, hade tagit sig till Gustavsvik? Ja, det är cykel. Det säger du självklart. Det är alltid transportmedlet som hjälper. Okej, okay. Det är alltid cykel. Ja. Han cyklar alltid. Okay. Det är en sån pass kort sträcka. Om det inte är något mer ärende så kan man ta bilen, annars är det cykel som gäller. Då är det cykel som gäller. Ja. Så han hade tränat eller simmat, han hade cyklat dit och han hade jobbat. Var det något mer han berättade om den 11 maj som han hade gjort? Nej, jag kan minnas. Nej. Det nämns någonting om någon tvätt i ett förhör med dig. Känner du igen det? Ja, alltså tvätta var väl löpande under den tiden efter saneringen av huset där. Som var med pulversläckan. Så det var väl löpande och sen visste jag väl att de tvättade inför resan. Så det kan stämma. Så det är mycket väl
Att han hade tvättat också. Ja. Dra inte igång en tvättmaskin, sen kommer jag börja käka eller hem och tömma innan träning. Det kan mycket fast. Mm. Och det må vara en detalj det här om huruvida han hade tränat, alltså gymmat eller simmat. Men du har beskrivit i förhöret vilket du trodde att det var, och då har du hängt upp det på någonting. Ja, det kan vara simning då, för att han simmar för kort, eller? Ja, det handlade om simning, och det fanns någon dialog om något som kallades papillottsimmare. Ja, just det. Vad är det för något? De som simmar bröstsim med håret ovanför vattenytan och inte vill få vatten stängt på sig. Okay. Går under epitetet till papillottsimmare på snabbbanan. Okej, okay. Och av den anledningen så uppfattar jag att det var upphängt så att säga på att det handlade om simning. Och klockslag visste du inte exakt när det var, men... Det var rätt sent. Jag skulle tänka mig att vi började käka framåt 7-tiden någonstans. Okay. Du sa att ni hade bestämt det här vid lunch. Hade ni någon annan dialog den 11 om att ni skulle ses? Inte jag minns, nej. Nej. Vi har sett någon konversation där Stefan möjligen bjuder in dig tidigare på dagen. Till sitt arbete, känner du igen det? Inte vad jag minns. Nej. Jag har läst en konversation där han skulle ha bjudit in dig och komma till hans jobb och fika. Ja, klockslag ungefär. Under eftermiddagen? Ja, nej, då kan det ha varit att jag har jobbat vidare. Ja, okay. Är det något som brukar ske att ni ses på varandras arbeten? Nu har jag bytt arbete, så det har inte skett, men innan så nej, det var inte lämpligt då. Jag jobbade i skolan för den tiden. Ja, okay. Och hur var det på Stefans arbete? Ja, där har jag besökt honom ett par tillfällen, men inte på nya stället då. Nej, och nya stället, då pratar du om det här när du arbetade? Nu, ja. Då, nu, och var det likadant då vid den tiden i maj 18? Att det var där han arbetade då? Ja. Ja, okej. Okay. Men där har du inte varit? Nej. Nej, okej. Okay. Och du känner inte igen det här, att han skulle ha bjudit över dig på fika där? Inte spontant, nej. Nej, jag frågade om du kände Hanna. Jag frågade aldrig om du kände Lena Westerström. Kände? Jag vet om hon är bekant med henne. Ja, okej. Okay. Men inte någon som du umgås med, eller? Ja, som granne och som klassförälder. Okej. Okay. Men inte som vän eller någon annan närmare relation som ni hade? Nej. Du säger att du känner Stefan som en bror, beskriver du. Mm. Kände du till hans relation med Lena Westerström? Jag visste att de hade en relation, men det tolkar jag som en geocaching-relation, alltså en fritidsaktivitetssysselsättning. Mm. Inte att det var en kärleks- eller sexuell relation. Nej. Har du fått kännedom om det senare, eller var det nu när jag påstod det som det sätt? Ja. Och när är det senare? Ja, någonstans efter jul 18 kanske. Någonstans där. Efter nyår någonstans. Efter I samband med att de skulle separera. Okej. Okay. Så i samband med skilsmässoansökan och separationen där någonstans. Och hur får du veta det då? I ett samtal. I samtal med vem? Med Stefan och Hanna. Med Stefan och Hanna. Ja. Är det de båda som berättar, eller? Ja, Stefan berättar. Hanna är i huset, om man säger. Okej. Okay. Ja. Är det hemma hos? Ja, Stefan sitter för oss själva. Ja. Okej, okay, jag förstår. Och vad tänkte du då? Vad är det han säger om den här relationen som har varit med Lena? Vi pratar inte så mycket om hur den har varit eller någonting. Utan vi konstaterar att den har varit. Mm. Och vad gör man för att komma vidare i så fall? Okay. Det är där vi lägger. Berättar den om hur länge den hade varit? Ja, lite kort. Ja. Och vad fick du för information där? Ja, ett antal år. Ja. Och när, så att säga, var den alltjämt pågående eller var den avslutad? Jag uppfattar den som avslutad. Och när hade den avslutats? Det kan jag inte säga exakt. Det vet du inte? Det vet inte jag. Nej. Var det i närtid eller var det, så att säga, längre tillbaka? Fick du någon uppfattning om det? Jag skulle kanske säga hyfsad tillbaka i tiden. Vad betyder det? Det betyder kanske ett halvår. Okej. Okay. Så ett halvår innan du fick veta det, så var den, så att säga, avslutad.
Fick du någon uppfattning om vad som så att säga låg till bakom den här separationen? Var det den här relationen med Lena eller var det någonting annat? Separationen mellan... Mellan Hanna och ja. Stefan? Ja, det var den relationen som låg till grund för det. Ja. Men den var ändå så att säga avslutad ja. Sen tidigare då? Ja. Och själva separationen, var det... Vems initiativ var den på? Fick du någon bild av det? Inte direkt, nej. Jag kan väl tolka in mig själv, eller tolka in vad jag tror. Det kanske ligger åt... Hanna vill alltså bo själv ett tag och slippa separera sig den vägen. Okay, så Hanna ville bo själv. Ja. Och vad hade Stefan för tankar om runt det här? Att det var jobbigt. Ja. Ville han separera? Nej. Mm. Men såg väl nyttan i det också. På vilket sätt? Att det kunde vara bra för båda. Ja, okay. Tror du att det hos någon av dem eller hos de båda fanns tankar på att man skulle liksom fortsätta försöka? Eller var hos det liksom båda. Avslut båda? Mm. Mm. Och hur har det förändrats sen över tid? Efter den här tiden? Vad är din bild av deras relation idag? Att den är öppen och nära. Mm. Är det en parrelation enligt din uppfattning? Eller är det så att säga en nära vänskapsrelation? Inte fullt ut parrelation ska jag säga, men en väldigt nära vänskapsrelation. Mm. Mm. Efter att Stefan då frihetsberövades under 2018, pratade du och han någonting då om att han hade varit frihetsberövad och varför? Ja. Och när i tiden är vi då? För nu vet ju vi att det är ett kort frihetsberövande direkt i anslutning till att Lena anmäls försvunnen. Och sen är det senare då i juni. Har ni pratat vid båda tillfällena eller? Ja, vi har ju pratat vid båda tillfällena. Ja, inte efter, direkt efter det första, för då var det så pass kort tid från frisläppandet till den planerade resan till USA. Som okay. Så där har vi inte talat någonting. Nej. Däremot när de kom hem från USA och efter frisläppandet från andra. Och när de kom hem från USA då, vad fick du veta då? Vad pratade ni om då? Ja, vad var det som hade hänt egentligen? Mm. Och vad fick du veta då? Att Stefan var misstänkt för människorovet som sen då hade gjort att han hade blivit inplockad för häktet, eller blivit häktad, eller anhållen blir det väl. Och sen blev frisläppt på kvällen. Hem, packar i ordning, åker på väg till USA, slussar tillbaks, blir inte hämtad som jag trodde då. Och sen nu till Hannas föräldrarstuga. Och vem trodde du skulle hämta honom? Polisen. Och varför trodde du det? Därför att de inte hade blivit insläppta i USA och eskorterade tillbaka. Mm. Och skulle det ha så att säga med själva misstanken att göra då att Lena var försvunnen? Ja. Och vad frågade du Stefan om hans inblandning i det här? Ja. Vad fick du för svar? Att han hade varit på besök hos polisen vid två tillfällen under tisdagen eller väl då kanske. Eller ja, ett på vid lunch. Förmiddag, lunch någonstans och sen upp på kvällen. Mm. Och därefter livet kvarhållande. Mm. Pratar du något med honom efter att Lena var anträffad död? I närtid där? Ja. Mm. Vad pratade ni om där? Ja, vi hade alla våra spekulationer om vad som eventuellt skulle kunna ha hänt. Men det var mest bara tragiskt. Jag försökte hitta något positivt i vardagen då. Frågade du Stefan om han var inblandad i hennes död? Ja. Vad fick du för svar? Nej. Det bestäms någon gång under den här tiden efter att Lena är anträffad död att man ska göra en städning av Stefans bostad. Mm. Var du delaktig i den? Städningen. Jag var delaktig i städningen, ja. Var du delaktig i planeringen inför själva städningen? Planeringen vet jag inte om man... Nej. Om jag frågar så här istället då. Hur kom det sig att du var där och städade? På vems initiativ? Vi var ute och bjöd Stefan och Hanna och Hannas pappa då på middag kvällen före den här städningen som talas om.
Och under den kvällen fick jag höra att det skulle städas dagen efter. Och det erbjöd jag mig. Men jag kan hjälpa till. Okej. Så nu ska vi se. Hanna och Stefan och Hannas pappa, sa du. Ja. Sven-Olof var på middag hos er. Ja, vi åkte ut till stugan. Eller till torpet då. Okej. Där Hanna och Stefan bodde då efter USA. Ja, okej. Och då fick du... Vem var det som berättade att det skulle städas? Det är Hanna eller Sven-Olof som frågar eller berättar vad de ska göra dagen efter. Mm. Och då får jag reda på att de ska röja över huset. Och då gör jag det. Ja, var det ett erbjudande från din sida eller var det att de frågade dig? Det var ett erbjudande från min sida. Okej. Okay. Vad var det som skulle göras i huset? Ta bort kartonger och torka bort pulver och rensa bort allt som ligger i bösväg från varandra. Ja, egentligen allt från trädgård till diskmaskin. Okej. Okay. Och varför behövdes den här storstädningen, om jag får kalla det för det? Ja, under våren där så har det varit en rökutveckling i pelletspannan där en pulversläckare trycks av. Och i den saneringen efter pulversläckaren så har ju då i stort sett allting som är i källaren packats ner i kartonger. Och de här flyttkartongerna då, som nu är ett 10-20 stycken flyttkartonger, packas upp, torkas av och ställs in där de egentligen ska vara. Det är allt från pussel till julpynt som ligger i de här kartongerna. Det här packas upp och kartongerna ställs i garaget. Sen är det ju på verandan så har en tillbyggnad skett. Jag tror det är trappen som har byggts till verandadäcket där. Vilket gör att det ligger kvar virke inne på verandan och det röjer jag också och tar bort. Så verandan blir som anpassad. Så det är mycket saker som står i huset som inte vanligtvis står inomhus. Okay. Ett gäng flyttkartonger och andra grejer. Så kartonger i källaren där det var nerpackat? Ja, efter... det är inte bara i källaren utan det står ju även på övervåningen. Okay. Eller övervåningen på entréplan. Okay. Och sen så virke sa du på altanen där? Ja. Ja, all right. Växthuset har ju ett gäng med på den tiden kaninhalm och kaninavföring. Och garaget har ju då också en del byggbös som vi kallar det. Trärester och bitar från ombyggnationen. Mm. Okej. Okay. Och vilka var det som var med i den här städningen sen då? Ja, det var jag. Stefan deltog lite grann. Hanna deltog lite. Sen var det Birgitta, Sven-Olof och Pernilla. Och Birgitta, det är Hannas mamma. Ja. Och Pernilla är Hannas syster. Mm. Okay. Hur var det med din fru? Kom senare. Ah, okay. Någon gång under eftermiddagen. Yeah. Och på det att när hon slutade jobba så sa att jag är här, kom över. Okay. Så får du kaffe till. Brukar du hjälpa till att städa hemma hos Stefan? Städa brukar jag kanske inte rakt upp. Alltså svänga runt på en dammsugan. Det gör vi inte vanligtvis, men ja, jag kan hjälpa till. Mm. Det gör. Har du gjort någon sån här större städning eller hjälp tidigare? Flyttstädning, ja. Har hänt. När jag flyttade till huset så gjorde vi någon sån. Ja, det gjorde vi borta från förra lägenheten. Mm. Så ja. Mm. Är din bild, alltså, var huset obeboeligt utan att städa? Nej, men det var inget trevligt hus att bo i. Nej. Det var dammigt och skräpigt och omkullvräkt. Okej, okay. Och vet du när den här pelletsbranden i tid, när den hade varit? Jag skulle säga mars-april någonstans där. Okay. Slutet på mars, början april. Men har det då mellan mars-april och själva städningen då, har det gått att bo där då? Ja. Att gå och bo trevligt är ju två olika saker. Men det har varit möjligt att bo där i vart fall. Ja. Och när kommer du ihåg företas den här städningen? Vilken dag pratar vi då? Ja, det är ju en fredag. Och sen datum är jag dålig på. Nej. Och vet du vilken fredag? Kan du koppla den i tid till någon händelse? Du sa att de bodde i Folketorp. Ja, i förhållande... men 25 är det. 25 maj. 25. 24 var vi ute i torpet, ja. Okej, så det är veckan efter så att säga att de kom hem från USA. Ja. Mm.
Vad gjorde du? Du har beskrivit att du bar virke. Ja, packa upp kartonger. Är det sånt som alla gjorde eller är det sånt som du specifikt gjorde? Nej, det är det som jag gjorde. Vad andra gjorde var ju... Börja med det du gjorde då, så vi får koll på det. Jag hade mest fokus utomhus. Klippa av gräset, tömma verandan, tömma växthuset på det böset som stod där. Se till att garaget blev tomt så vi kunde få in virket från altanen dit in. Tömde då också bort det skräpet som stod i garaget. Vi körde bort det till återvinningen. Mm. Vad var det som kördes till återvinningen? Ja, det var ju trävirke, metallrester, kaninavföringen och halmen, askan från pellets, tömningen som hade varit under vintern och även askan från pelletspannan som gjorde rent vid det här tillfället. Mm. Samt en del kartonger som inte vi sparades. Okay. Och du säger pelletspannan och aska därifrån som gjordes rent nu. Jag har läst att det skulle ha sotats också, eller? Ja. Var det du som sotade eller var det någon annan? Jag såg till att Sven-Olof inte trillade ner från taket. Okej, det var Sven-Olof som var uppe och sotade. Ja, okay. Vad gjorde Stefan under tiden? Det kan inte jag ha full koll på eftersom Stefan fick befinna sig inne i huset. Ja, varför? Därför det var en hel del nyfiket folk som jag uppfattade som skulle kunna stanna till utanför. Okej, så att han var inne i huset då? Ja, okej. Och det du har beskrivit nu är ju ganska större saker. Det är kartonger och virke. Och företogs det liksom städning, normal städning? Det låter, men du var själv inne på att gå runt med dammsugan eller dammtorka? Ja. Och... Nej, men det är ju en riktig städning. Alltså det var noggrann städning av spabadet till exempel. Det är ju ganska, det är ingen normal, det är en extra städning. Noggrann städning av köket, handfat och toalett, dusch, allt sånt där städades ordentligt. Mm. Så det blev liksom... Är det någonting som du brukar hjälpa till med hos dina vänner eller hos Stefan? Att städa den typen av saker? Handfat, det har inte jag gjort heller. Det har inte du gjort? Jag har inte. Nej. Reagerade du på något sätt på att det gjordes? Nej. Vet du vem som gjorde det? Inte rakt över, som jag som sagt befann mig utomhus och sen innan när vi var dags för lunch eller fika. Okay. Passerade väl emellanåt någon gång, men jag kan inte säga vem som var i direkt... Ja, köket tror jag var Birgitta, det är det som jag har koll på. Men du vet att någon städade handfat och duschen? Ja. Okay. Men inte vem? Nej. Var det även så att säga avlopp och sånt som städades, eller var det bara avtorg? Det förutsätter jag. Det förutsätter jag. Du, spabadet nämnde du, det står utomhus. Ja. Vem gjorde något där? Jag och min fru tog hand om det. Vad gjorde ni i spabadet? Tog bort biohuden som bildas när det inte är riktigt renat. Som bildas i badet. Ja. Är det vatten i badet eller? Ja, typ knähögt. Ja, knappt knähögt. Vadhögt. Okay. Är det alltid så eller var det så just då? Var så just då. Okej. Okay. Nu min okunnighet om spabad, men har det så att säga med årstid och säsong att göra eller? Nej, nu var det väl inte använt och därför blir det stillastånd och så blir det lite sämre. Om det inte används måste man städa det så att säga då innan man kan ta det i bruk igen eller? Ja, eller så har man en bra reningsanläggning på tror jag. Okay. Och rejält med klor. Men biohuden kan nog bildas ändå också. Hur snabbt bildas sånt? Lite olika beroende på vattenkvalitet. Okay. Men går det på några timmar eller dagar? Nej, eller veckor? Veckor och månader. Okay. Och är det badbart om det i det skicket som det var innan i städet? Nej, det skulle jag inte säga att det var. Nej. Och sen var du inne på att du klippte gräs. Mm. Ja. Vattnades gräsmattan? Inte då på dagen. Nej. Har du vattnat hos Stefan hans gräs vid något tillfälle? Under tidigare år, ja. Och efter också, ja. Och efter. Mm. Hur vattnar man gräsmattan hos Stefan, vet du det? Allt från hand till vattenspridare och vattenkannor. Okay. Har han vattenspridare? Ja. Okay. Och du sa tidigare
och senare? Har du hjälpt till att vattna med slang eller vattenspridare eller någonting i tiden runt mordet på Lena? Ja, efter. Efter? När huset var avspärrat, då är det till att se till att sköta om. Och hur är det dygnet hon försvinner? 14-15? Nej. Då har du inte varit inblandad i någon vattning. Har du stängt av någon vattenspridare? Nej. Mm. Det som måste jag fråga också, Andreas. När vi pratar om den här storstädningen. Du visste om misstanken, har du berättat själv, som fanns mot Stefan. Du visste om att Lena hade hittats död. Mm. Och att Stefan då var misstänkt. Tänkte du någonting eller pratade ni någonting om städningen i förhållande till hans misstanken mot honom? Nej. Varför inte? Jag såg inte det som troligt överhuvudtaget att Stefan var inblandad på något sätt. Nej, okej. Så det fanns inte i min vildaste fantasi att det skulle vara något konstigt. Nej. Så mitt fokus var att få ett hus som var beboeligt och hemtrevligt för datorn och framförallt. Ett sätt att hjälpa till, så att säga. Precis. Ja. Vet du om någon annan pratade om det här som du hörde eller någon annan som reflekterade över det här? Att det skulle vara konstigt att det städade ett hus jämfört precis. Med... Nej. Jag har inte tänkt. Har du reflekterat eller funderat någonting på det i efterhand? Jag har ju tänkt på det i efterhand. Men landar återigen att jag ser inte konstigt att hjälpa en kompis för att få bättre tillvaro. Nej. Har du och Stefan pratat om det i efterhand? Ja, det har vi. Och då är ju samma situation som att det är inte konstigt att vilja hjälpa en vän som har jobbat för att få det bra. Nej, okej. Och tänker du på det på samma sätt idag eller har du någon annan tanke nu? Jag förstår ju att det är väldigt intressant att veta vad som städades bort. Men samtidigt så i den världen som var då hade huset varit avspärrat och då antog jag att man hade gjort alla sina undersökningar och sen var det klart. Mm. Städades det bort någonting som du känner till? Bort som i... Det var du som sa att du förstår att det är intressant om någonting städades bort. Och då undrar jag som en fråga på det. Vet du om det städades bort någonting? Jag kan ju absolut inte säga att jag inte vet, men nej. Nej. Tack, då hade inte jag några fler frågor. Målsägande beträdet. Ja, tack. Du fick frågan om Stefan och Hannas relation nu. Mm. Och då svarar du inte fullt ut en kärleksrelation, men en väldigt nära vänskapsrelation. Mm. Vad betyder inte fullt ut en kärleksrelation? Man lever och bor inte som ett par, om man säger så. Särbopar, men jag har ingen koll på om de har en sexuell relation eller om det är en stark kärleks- och vänskapsrelation. Upplever du att Hanna fortfarande står vid Stefans sida? Ja. Mm. Har du pratat någonting med Hanna om att hon ska hit till den här rättegången och vittna? Ja. Vad har Hanna sagt då? Om att komma hit och vittna? Mm. Ja, att hon ska hit och vittna. Mm. Det har inte varit så att hon inte har velat det på grund av att hon är gift med Stefan eller något sånt. Nej. Du berättade att du var och slängde metallrester. Vad var det för metallrester? Främst vindskiveplåt. Och vem jag minns. Mm. Spik och skruv. Mm. Sådana metallrester. Och när du använder ordet främst, var det annat också? Var det verktyg och sånt? Eller? Nej. Mm. Har Stefan, för jag förstår att ni har pratat mycket i efterhand också, du och Stefan. Har han då berättat mer om sin relation med Lena för dig? Lite grann. Mm. Har han berättat att den fortfarande var aktiv i tiden för mordet? Det har kommit fram sen, ja. Ja, har du kommit fram genom Stefan eller på något annat sätt? Ja, Stefan. Han har berättat att han fortfarande var i en relation med Lena. Ja, relation att de träffades. Ja, men vad menar han med träffades då? Vad sa han till dig? Ja, jag tolkar det som att de umgås geocaching-mässigt. Alltså fritidsaktivitet. Okej, han har inte berättat för dig att de fortfarande hade en sexuell relation Nej. Vid tiden för mordet? Nej. Nej.
Varför tror du att han inte har berättat det här? Jag inte, behöver inte veta det. Nej. Men ni pratade ju om Lena har ju varit hittad död och Stefan var misstänkt. Men, men den saken vill han undanhålla då, eller? Det får du fråga Stefan. Ja. Men du fick inte reda på det. Han berättade inte det för dig helt enkelt. Nej. Du, vad gjorde Stefan då för insatser för att hitta Lena efter att han hade kommit hem från USA? Efter han kom hem från USA? Mm. Inte en aning. Nej, vet du att han gjorde någon insats för att hitta Lena eller ta reda på vart hon kunde vara? Han var ner till polisen på, som jag sa tidigare, lunch, förmiddag, eftermiddag någonstans och sen ytterligare tillfälle på efterkvällen. Mm. Jag vet att han var kallad på förhör, men förutom förhören som han väl inte... Ja, han frågade ett flertal kanske sina kompisar. Mm. Var han ut någonting? Inte som du vet inte om. Inte vad jag vet. Nej. När ni skulle städa, berättade Stefan då för dig att det skulle kunna finnas blod från Lena på många ställen i hans hus? Nej. Berättade Hanna det? Nej. Nej. För vi har fått reda på från Stefan att det var på ett mycket stort antal ställen skulle det kunna finnas blod. Men det var ingenting han uttryckte för er. Nej. Du säger att du ansåg det inte vara så konstigt att hjälpa en kompis för att få en bättre tillvaro. Att du var där och städa på grund av det. Men om man då lägger till att Lena var hittad mördad precis i närområdet. Att Stefan hade haft en hemlig relation med Lena. Att Stefan var misstänkt för att vara inblandad. Gjorde det att det fanns ingen fundering från din sida på det lämpliga i att i den situationen hjälpa en kompis få en dräkning? Om jag hade vetat alla de sakerna du räknade upp nu, då så hade jag kanske reagerat på det sättet. Visste du inte de sakerna då? Jag visste inte alla de sakerna du räknade. Du visste att Lena var mördad? Ja. Du visste att Stefan var misstänkt? Ja. Mm. Och du visste att Stefan och Lena hade haft en relation? Tidigare, ja. Mm. Vad var det men inte på den djupet som relationen var. Nej, det hade Stefan undanhållit. Jag hade inte. Tack, inga försvar. Försvaret. Ja. Du berättade lite om er bakgrund som simmare. Ja. Och sådär. Vad innebär det i fråga om hur ofta ni sågs? Generellt sett kan man säga 2-5. Ja, och nu ska jag säga, det var träningstiden. Men mellan 3-5 timmar om dagen. 6-7 dagar i veckan. Det var på så pass hög nivå? Ja, på träningsmässig tid. Sen umgicks vi oftast på tiden utanför också. Mm. Så. Var ni iväg på några evenemang, träningsläger, tävlingar? Ja, minst varannan helg. Mm. Ja, jag tolkar som att ni hade en väldigt tät kontakt då. Mycket, ja. Och då är jag intresserad av att höra din bild av Stefan som person över tid och hur du uppfattar honom. Vetgirig, energisk, kunnig, påläst och omtänksam. Har du uppfattat honom som aggressiv eller våldsam i något tillfälle? Aldrig någonsin. Aldrig någonsin? Har du någon... Våldsam, ja, vid något tillfälle, men det beror ju på att man blir provocerad. Då kan man reagera, men aldrig slagit sånt. Aldrig slagit. Och vad är det du tänkte på nu då? När du... Ja, i ett tillfälle som var ett omklädningsrum. Det var några ynglingar som var väldigt kaxiga och uppköftiga. Och då rättade vi kanske ifrån. Okej, okay, verbalt. Sa nej, ja. Okej. Ja, det är bra. Jag tror jag nämnde något förhör att vi sparkade. Eller Stefan sparkade iväg en träsko. Det var det som var. Så får vi iväg. Det är det som sticker ut. Okej. Okay. Ja, just det. Och när det var? Hur gamla var ni då? Ja, det här är ju yngre tonåren. Okej. Och har du genom åren haft någon insyn i Stefans förhållanden med kvinnor? Ja. Du har fått information om när det har hänt? Ja, men alltså, jag har ju haft kännedom om det. Ja, det vet jag inte. Men det är ingenting som vi diskuterar eller pratar om mycket. Nej. Just. Men i de här sammanhangen, när jag frågar dig, är det någonting då som har stuckit ut att här har det gått dåligt eller varit avvikande? Nej. Inget sånt? Nej. Okej. Nej, inga fler. Då tog frågorna slut. Förhör.